Vi säger ett stort välkommen till Frälsningsarméns seminarium här på Järvaveckan den här eftermiddagen. Som ni ser, ungdomarna, gängen och idrotten är temat. Och som moderator i det här samtalet, panelsamtalet, kommer det att vara Maria Olausson. Hon är barnrättsjurist. Hon är dessutom frälsningsofficer och sitter som ordförande i en av de bitarna som arbetar med barnkonventionen i vårt land. Så nu får du, Maria, ta hand om de här gästerna och det här samtalet. Varsågod. Tack. Vi ska välkomna panelen för idag. Det här är ett viktigt ämne och vi är väldigt glada att ni är här. Vi har Gabriel Kidimo från Frälsningsarmén som arbetar i Vårby gård bland annat. Julia Adolfsson, ungdomskonsulent och ansvarig för Frälsningsarméns verksamhet i Husby. Vi har Beatrice Clark, hållbarhetschef för Svensk Elitfotbollsförening. Vi har Jonas Hägerhäll som är AIKs fotbollsföreningschef. Välkommen. Karin Götblad, polismästare från NOA. Vi har Jakob Olofsgård, partisekreterare för Liberalerna, och Tobias Bodin, partisekreterare för Socialdemokraterna. Välkomna hit. Ett väldigt... Ja. Ett väldigt viktigt och relevant ämne. Vi ser att gängkriminaliteten ökar i vårt land och vi ser att unga i större utsträckning rekryteras till de här gängen. Och jag tänker att vi ska börja för att få höra bland de som jobbar på golvet och möter de här ungdomarna. Julia, skulle du ha bedrivit ett arbete i Husby nu under 2 år? Kan du berätta kort, vad gör ni och vad ser du för behov? Yes, vi jobbar förebyggande med barn 8-15 år. Vi jobbar ofta i projektform för det är så vi får in våra medel. Men vi jobbar långsiktigt så att när de här barnen blir 16, 17, 18 så kommer vi liksom fortsätta finnas för dem och ha ett sammanhang och verksamhet för dem. Med unga tjejer så jobbar vi förebyggande mot psykisk ohälsa. Och unga grabbar förebyggande mot gängkriminalitet, missbruk. Vi har en grupp för årskurs 2-6 och sen har vi en fortsättningsgrupp då för killar som går i 7, 8, 9. Vi möter dem varje vecka. Man blir först sedd i dörren, man blir kallad vid namn. Vi möter många hungriga barn så vi bjuder på middag varje vecka. Och sen har vi en samling som heter Life Class där vi pratar om olika viktiga ämnen och pratar konkret för att förebygga kriminalitet och missbruk. Vi kan prata om grupptryck, konsekvenser av drogbruk, maktobalans och så vidare. Och sen gör vi en gemensam aktivitet. Ja. Vill du veta något där mer? Ni får, vi vill veta allt om det här spännande och viktiga arbetet. Men vi stannar där. Du lyfter många viktiga saker i mötet med barnen. Vi har ju också ett arbete som har utgått från Vårby gård som har haft ett lite mer idrottsfokus. Gabriel, vill du berätta lite om det arbetet? Och vad som har varit viktigt och nycklar liksom, i att fånga ungdomarna genom idrotten där? Ja, vi har drivit... Lite närmare. Vi har drivit en verksamhet som bland annat fotboll är den mest populära idrott. Men den har lett till att vi har kunnat erbjuda ungdomar möjlighet till att arbetslivserfarenhet. Och vi vet när de kommer till en viss ålder det handlar om att ha lite pengar i fickan. Inte bara för sig själv men för att kunna också försörja familjen. Så när vi identifierat och såg att det är den här som var behov, vi gav dem möjlighet för att inte bara få arbeta genom lov, under lov, men för också att kunna ta några utbildningar och få med arbetslivserfarenhet. Mm, så viktigt arbete. Och vi har ju några stycken fotbollsföreningar och föreningar som arbetar med idrott på olika sätt här. Och idrott märker vi ju är en av nycklarna för att nå unga idag. Skapa ett sammanhang och ett sammanhang med viktiga vuxna i. Beatrice, vill du säga någonting om hur ni arbetar med ungdomar idag förebyggande i er verksamhet? Absolut.
Jag heter Beatrice Clark, som du nämnde, och jag är hållbarhetschef på Svensk Elitfotboll. Jag representerar 32 klubbar i Allsvenskan och i Superettan, de två högsta serierna i Sverige, där vi arbetar otroligt mycket med social hållbarhet utanför de kritade linjerna, alltså utanför fotbollen. Du kommer ju berätta mer om vad AIK gör, men jag kan berätta om att vi arbetar mot Agenda 2030. Vi jobbar jättemycket med barnkonventionen. Vi arbetar dels med rörelse och hälsa i mål 3. Vi jobbar med arbetsmarknadsfrågor. Jag tror att både Hammarby och Malmö FF och några klubbar till fick ut över 800 personer i arbete under 2023. Vi jobbar väldigt mycket med jämlikare förutsättningar oavsett vart du bor, vart du växer upp, vart du kommer ifrån. Vi jobbar med nattfotboll, med spontanfotboll. Det finns fotbollsfritids i samarbete med våra klubbar runt om där de finns ute i Sverige. Och vi jobbar med att skapa fredligare samhällen, hållbara städer och samhällen, och till slut också globala partnerskap. Vi jobbar också ganska mycket med internationella relationer och partnerskap. Så att jag har varit 20 år på Fryshuset innan jag kom till Svensk Elitfotboll för 5 år sedan. Och jag brukar säga att jag har 32 Fryshus. Vi synliggör det mer och mer nu, vad vi gör utanför fotbollen. Och vi kommer göra det mer under 2024 och mer framåt. För att många tror att vi bara spelar fotboll. Det är vår kärnverksamhet och det kommer alltid vara det. Men vi använder fotbollen som ett verktyg för att nå unga. Och framförallt unga då som inte tror på sig själva, som inte andra kanske tror på. Där har vi en attraktionskraft och ett varumärke som är väldigt, väldigt starkt för väldigt många barn och unga. Framförallt. Tack så mycket. Det är ju ett väldigt viktigt arbete och där kanske du vill fortsätta. Hur jobbar AIK specifikt? Och du som föreningschef tänker jag har en blick över hur det ser ut i Sverige. Vad ser ni för behov och vad jobbar ni med? Nej, men AIK fotboll har under väldigt många år inte bara jobbat med att barn ska komma till oss i AIK fotboll, utan en uppsökande verksamhet där vi är ute på skolor, på kvällsfotboll och i olika sammanhang och sprider glädje och gemenskap med fotbollen. För att alla de här barnen ska hitta ett sammanhang i samhället. Vi pratade innan här om det svarta hålet där vi från fotbollen vill kasta in fotbollarna och se till att det fylls med någonting gott och någonting bra och någonting roligt att göra. Det tycker vi är jätteviktigt. Vi vet ju att civilsamhället och idrottssverige gör en väldigt viktig del och tar ett stort ansvar i den här typen av frågor. Att skapa en meningsfull fritid för våra ungdomar. Men om vi går över till Karin Götblad. Vad beror den här ökade rekryteringen på? Eller om du skulle ge en kort lägesbeskrivning, vad skulle du säga då? Hur ser det ut i vårt land idag? Du menar med barn och unga och gängkriminalitet? Ja, precis. Det är väldigt många saker som är förändrade i vårt land. Så är det verkligen. Bland barn och unga och inom gängkriminaliteten och rekryteringen till det. Ja, då kan man börja med att säga att de allra flesta barn och unga har blivit allt skötsammare. Kan vara bra att veta. Så det är inte så att brottsligheten ökar generellt. Tvärtom visar undersökningar att de allra flesta barn och unga är allt skötsammare. Dricker mindre, stjäl mindre, tycker om att vara med, umgås med föräldrarna, säger de i sina undersökningar. Tycker jag är ganska oroande. Men sen har vi en liten grupp och det är den som vi är här för att prata om. Och det är ju de som är i riskmiljöer att dra sig in i kriminalitet. Och då kan man säga så här att brottsligheten har blivit mycket, mycket djupare och värre, och det tror jag inte har undgått någon. Vi har 14-åriga mördare idag. Och det enkla svaret är att vi vet inte vad det beror på, just det här att vissa så unga personer har ett sånt moralförfall, vill jag säga. Ett sånt moralfall så att man mördar och till och med mördar sina kompisar. Och då är det ju naturligtvis så att vi måste sätta in och lyfta oss i håret allihopa och se till att man inte dras in i de här gängen som vi ser rekryterar på olika platser och naturligtvis i miljöer där många barn och unga som inte har tillräcklig vuxentillsyn rör sig ute i väldigt unga åldrar. Sen har vi också ett samhälle som är uppbyggt med att reaktionerna kommer först när man är tonåren och när det har hänt en massa saker. Så vi vill vrida om arbetet och komma in tidigt. Jag pratar med förskolechefer, för ofta pratar vi om skolan. Men hörni, förskolecheferna känner sig inte lyssnade på. Och de har jättegoda kunskaper om vilka familjer som behöver extra stöd och hjälp.
men också faktiskt krav och förväntningar på motprestation. Det behöver vi allihopa, så att både och att det blir reaktioner. Och jag tror ju då att, eller jag vet, att kommer man in tidigt med stöd och hjälp, då blir inte föräldrarna så rädda. För socialtjänsten är man rädd för, och rädd för omhändertaganden. Så den här lilla gruppen, den måste vi se till att hejda, hörni, allihopa. Och sen vet vi att den är kopplad till att vi har, ja, vi har organiserad brottslighet i nästan all verksamhet man tagit sig in i. Jättemycket bidragsbedrägerier. Så det här är någonting som hotar vårt samhälle faktiskt. Tack så mycket för den lägesbeskrivningen. Jag tänker att du sätter fingret på väldigt viktiga saker som vi behöver prata om. Och en del av det som behöver göras är ju att fatta beslut i politiken också, till viss del. Jakob Olofsgård, om du skulle ge en bild från ditt perspektiv, vad behöver göras nu? Eller vad tänker Liberalerna behöver göras, och vad är viktigt för er som beslutsfattare att tänka på när det kommer till unga och en kriminalitet? Det allra första vi behöver göra, det är att inse att samhället har misslyckats på flera områden. Och det behövs en nykter syn och se det som det är. Då behöver vi vända perspektiven rejält. Och det är så vi tänker utifrån denna regering, att det behöver vändas. Och två saker är viktiga. Vi vill få bort gängen från gatan där de hör hemma. Var då någonstans? Jo, i skolan, på idrottsverksamheten där vanliga barn ska vara. Ska inte vara i några gäng eller på gatan. Och sen också det som lyfts om att förebyggande har vi delvis jobbat med, men behöver ha båda den här, vi uttrycker som en stålhandske, att förstå att det finns en konsekvens av om du gör brott, punkt. Och en Lovika Vante som säger att vi behöver fånga upp och stötta upp dig tidigt. Och vad är tidigt? Det är absolut, ja, jag skulle säga innan förskolan till och med. Det insatser behöver göras väldigt, väldigt tidigt. Skolan har en viktig roll. Och sen väver vi ihop det här i civilsamhället. Och det svarta hålet lyfter jag ju med. Jag fick den bilden från Fryshusets grundare, Anders Karlberg, 1996 i min ungdom. Då han uttryckte som det här svarta hålet. Vad gör vi för att fylla det som civilsamhälle? Jag har en bakgrund som 20 år som pastor i civilsamhället. Känner vi hemma i den här frälsningsmiljön. Men om det är en boll eller om det är en existentiell tro eller som skitsamma, fyll eländet. För det är eländet. Det är eländet det vi ser på våra gator idag. Och det är mörker i det svarta hålet där. Så att, det är ju, polisen ser vi ju som faktiskt nyckelfaktorn i det här. Polisen är det som har, när det fungerar väl, så syder det ihop både skola och civilsamhälle. Ja. Tack så mycket. Tobias, om du skulle ta vid där, vad ser du ifrån ditt perspektiv? Vad behöver göras och vad gör vi som kanske redan är på gång? Nej, men först och främst inte glömma bort det utbredda problemet vi har med kriminalitet. Jag är ju ute hela tiden och är ute extra mycket nu när det är valrörelse och vi ska knacka dörr här i bostadsområdena här i kring efter det här seminariet. Och det handlar ju att de, främst för mig, mitt fokus är de människor som bor i de här områdena, lever i de här områdena, jobbar i de här områdena som undersköterska, personlig assistent, fastighetsskötare, ska ju känna trygghet i sina egna hem eller till och från jobbet. Det är därför vi måste ta oss an det här stora samhällsproblemet. Och säga bara det inledningsvis, ingen regering har gjort nog, varken nuvarande men inte heller den vi satt i regeringsställning. För det lätta är ju det vi har gjort. Jag tappar räkningen. Jag tror vi skärpte 80 eller 90 straff nu satt i regeringsställning. Vi anställde massor med fler poliser och satsade mer pengar. Är problemet löst? Nej. Och för att citera dem, jag tror det var sjunde polisen jag träffade här i veckan som sa till mig så här, jag vill låta inte citera dem vilka det är, men de sa så här: Tobias, nu är det inte vi som behöver mer resurser. Sätt dem där de gör skillnad. Och då lyfter de precis förskolan. Och när jag träffar pedagoger i förskolan, då vet de ju vilka barn som är i riskzonen. För de känner barnet. Men de känner ju också föräldrarna. Och då, apropå det här med punktmarkera, som vi tycker är ett modeuttryck. Jag tror att polisen punktmarkerar väldigt mycket kriminella. Men det är ju det barnet
som ska punktmarkeras med stöd och hjälp så man klarar av förskolan. För går man ut förskolan med inte nog utbyggt ordförråd, då har man väldigt svårt med grundskolan. Och klarar inte grundskolan, ja, då kommer du inte ens komma in på gymnasieutbildning. Och har du inte gymnasieutbildning idag, då kommer du inte få ett jobb. Så enkelt är det. För grunden så måste vi ha utbildning på våra jobb. Så att där, redan där börjar det någonstans. Och jag menar på att varför vi har det här grunden till det här utbredda problemet, det är att samhället har dragit sig tillbaka. Vi finns inte där, och vi har sagt nu som parti att vi måste göra vår hemläxa. Så vi vill ha en helt ny riktning för Sverige. Bransch för bransch, sektor för sektor ska vi gå igenom och se till att samhället finns där när du behöver som samhällsmedborgare. Och där kommer vi ha vår prioritet som politiskt parti. Och jag kan inte lova att vi landar på vår kongress, men som partisekreterare gör jag allt för att vi ska hamna precis där. Satsa på samhället, på välfärden, på skolan, på föreningslivet. För det är det som behövs för att bryta nyrekryteringen. Jag tror att vi kan vara ganska ense om att vi behöver både civilsamhället och det offentliga för att nå de här barnen och arbeta förebyggande på olika sätt. Men om vi skulle tänka, Julia, skulle du vilja säga någonting? Hur skulle vi kunna, utifrån där du står just nu, vad tänker du krävs? Vad finns för nyckelfaktorer hos de barn du möter för att förebygga rekryteringen till gängen? Det behövs en trygg plats att vara på. Vi märker väldigt högt tryck. Vi är uppe i maxkapacitet nu över hur många barn vi kan ta emot varje vecka. Vi har begränsat barnen till att man får komma en kväll i veckan. De vill egentligen komma mer. Jag skulle vilja se liksom en trygg hubb på varje tunnelbanestation i princip. Trygga vuxna att ta rygg på. Kanske vuxna som har vuxit upp under samma förhållanden som dessa barn ofta har. Som kan känna igen sig, prata in i barnens liv. Vi behöver prata tydligt om konsekvenser. Vad får det för konsekvenser att faktiskt börja med ett litet brott, kanske ett litet uppdrag? Hur skulle detta snabbt kunna eskalera? Vad kan det påverka att jag har en prick i brottsregistret för min framtid, att kunna söka jobb, att kunna få körkort? För det här är konsekvenser som barnen inte är medvetna om, och det är ju inte konstigt. Vi behöver ju berätta det för dem. Ja. Långsiktigt arbete såklart. Relationer och förtroende till vuxna människor tar väldigt lång tid. Vi har erbjudit barn enskilda samtal nu i ett år, och jag har undrat varför är det ingen snart som bokar in ett enskilt samtal? Och nu börjar det komma, för vi har liksom i förebyggande syfte sagt att vi finns här om ni vill snacka, och matat in det här, och det tar tid. Jag kan behöver skapa förtroende bland barnen för att jag ska vara en trygg vuxen runt omkring dem. Gabriel, du som har jobbat både från civilsamhället men som också har jobbat kommunalt med ungdomar på olika sätt i förorterna i Stockholm. Vad tänker du är en nyckelfaktor i att vad behöver vi skapa för sammanhang för de här ungdomarna som ett alternativ? Ja, jag tycker vi behöver börja tänka utanför boxet. För att den kriminella världen, de är snabbare, de är kreativ. Så om vi börjar inte tänka utanför boxet, de kommer inte vinna. Om vi tänker på många barn och ungdomar som vi jobbar med, det finns redan en stor tryck på dem beroende på var de bor. Sen är det att de tror inte att de kan gå någonstans på skolan och så vidare. Även om den bilden inte är sant. Men det känns att media trycker ner på dem. Så vad är det som tror på den? Den kriminella som kommer och säger hej, vill du ha jag swishade för att gå och äta McDonald's. Men om vi vänder på den och jag tänker om jag tar ett exempel under sportslov, jag var på väg till former fritidsgård tillbaka till kontoret. Jag träffade tre killar som var på väg någonstans och jag frågade för de skulle provträna en förening. Och jag frågade dem, vart är ni på väg? De bara, vi ska bara gå och hänga på centrum. Och jag bara, okej, okay, vad händer med fotbollsträning? De bara, vi har inte hört tillbaka från den här föreningen. Och jag tänkte där och då, tänk om de har provtränat, de väntar för att komma in i laget. Tänk om den tränare kunde ringa till en annan klubb och säga, hej, det finns inte plats här, men hej, kan ni ta in honom? Och det är någon som har visat att
jag tror på dig. Och du borde vara någon annanstans än vad du är idag. Så jag tycker vi behöver jobba mycket mer annorlunda. För om vi fortfarande på att, hej, för att kunna komma in i ett lag, du måste gå online, du måste skriva in ditt namn och så vidare. Sen du måste vänta 3 dagar, 1 vecka för att se om du kan komma till träning. Vi har redan förlorat till den kriminella världen. Mm. För kriminella världen är mycket snabbare. Mm. Så, Karin, vad säger du om det? Ja. Men jag tycker det var väldigt, väldigt bra saker du sa. Kriminella världen är väldigt snabba. Och vi jobbar ju nu, försöker inom polisen att jobba mot idrottsföreningarna, fotbollsföreningarna, med att man ska vara uppmärksam på tecken som kan tyda på att man har dragits in i kriminella miljöer. Men alltså det är ju så här att om vi tar fotbollen som ett exempel, så är ju den en av våra största och äldsta folkrörelser. Alltså ihop med nykterhetsrörelsen, frikyrkorna, arbetarrörelsen. Från 1800-talet utvecklas. Vi brukar ju säga att om man kan rädda någon så är det genom fotbollen. Och nu har vi ju väldigt mycket tjejer som spelar fotboll också. Så jag vill understryka hur mycket viktigt arbete idrottsrörelsen gör, och då framförallt fotbollen. Så är det verkligen. Och det är också, tänker jag, en rörelse till skillnad från andra ideella organisationer som faktiskt har det svårare. Så är fotbollen någonting som har internationellt liksom varit överbryggare över olika invandrargrupper också i Sverige. Alltså att man bryggar över och verkligen är tillsammans. Så de är väldigt bra på flera sätt därför. Mm. Och det som oroar, tror jag, de flesta av oss, det är väl den här kommersialiseringen av fotbollen. Och som leder till liksom, uppgjorda matcher, kriminalitet som vi ser. Och konkurrens är många som pratar om också, att man slås ut. Och så är det ju. Så att det är så fruktansvärt mycket pengar. Det är ju baksidan. Och jag tänker, jag har ingen lösning på det, men det är ju en viktig sak att prata om. Just för att fotbollen har betytt så enormt mycket. Men jag tänker vi kanske ska bolla över den frågan då. Ja. Vad gör vi om det nu blir en pengafråga, eller det är en ekonomisk fråga, men också en fråga om att inte alla barn får plats eller finns plats för? Vad, Beatrice eller Jonas, är det någon av er? Hur ska vi? Ja, men jag tänker att vi behöver liksom prata om rätt saker här. Nu pratar vi om det som vi gör utanför fotbollen. Och jag släppte en socioekonomisk rapport 2020 som just heter Fotbollsplanen mitt i byn. För att det var kyrkan mitt i byn, det var skolan mitt i byn, det var handlaren mitt i byn och det var fotbollsplanen mitt i byn som har byggt det här Sverige. Det är välfärdssamhälle som vi har varit så stolta över. Och nu ska vi prata om politiskt försummade områden. Så, för jag tycker att ansvaret behöver ligga där ansvaret ska vara. Och vi vet redan, jag började för 26 år sedan jobba med sociala frågor. Redan då pratade vi om att vi vet på förskolan vilka barn som kommer hamna utanför. Men vi väntar lite till, så tar vi med grundskolan, och så väntar vi lite till, så tar vi med gymnasiet. Vi vet redan allt det där. Vi behöver fråga oss kollektivt, bryr vi oss tillräckligt mycket om de här barnen för att göra det som krävs? Vi har en lag, barnkonventionen, som vi signade på 2020. I have rights, jag har rättigheter. Det betyder att mitt land måste göra allt för att säkerställa mina rättigheter. Vuxna som fattar beslut måste se till att jag har ett bra liv. Den har vi signat på. Vi har signat på Agenda 2030. Krossa fattigdomen, utbildning, arbete, jämlikare förutsättningar, fleriga samhällen, hållbara städer. Vi har signat på det här. Nu har vi ett fundament som krossar sönder allt det. Ni kanske hör att jag är frustrerad. Det är inte för att jag är elak, det är för att jag är trött. Jag vet inte hur många av er eller er som har gått på dussintal begravningar. Jag har gjort det. Det är fruktansvärt. Och vi vet vad som funkar, men vi fortsätter att göra samma sak och förväntar oss att få ett annat resultat. Under 2008 till 2012 så var jag ute runt hela Sverige och träffade tusentals unga. Då sa de att de två sakerna som de saknar mest är positiva vuxna förebilder och attraktiva mötesplatser. Det är logiskt. Det är ömsinta insatser, logiska insatser vi behöver, men det kostar extremt mycket pengar. Men vi har alltid råd när vi kommer till infrastruktur. Det blir alltid för dyrt när vi ska jobba med förebyggande insatser. Och på din fråga, Karin,
Ja, jag representerar elitfotbollen. Vi är de två högsta ligorna som ska konkurrera ute i Europa. Det är dyrt att spela fotboll hos oss. Men vi har också jättemycket verksamhet som är utanför fotbollen. Och vi har många, många unga som vi möjliggör som inte har råd att ändå få spela fotboll. Så att vi löser det. Och jag tänker vi ska få höra... Ja. Vill du lite kort berätta om, för ni arbetar ju utanför ja. Också och har räknat på det där. Absolut, vi har ju våran kvällsfotboll som vi har på tre olika ställen, bland annat i Husby. Där har vi någonting som vi kallar för svartgul fond där man kan vara med och stötta för att vi ska kunna få till den här verksamheten. Det är en helt öppen verksamhet, vem som helst får komma dit och spela fotboll, bara man gillar att spela fotboll. Och tycker att det är kul att umgås med andra människor och tycker att det är härligt att hänga så får man komma dit. Och där har vi tagit fram en siffra på 46 kronor, att det kostar ungefär det att sysselsätta ett barn en timme. Det kostar ungefär 46 kronor. Och det tycker jag är en viktig siffra att lyfta upp. Vi måste hjälpas åt. Vi måste bryta de här att ni jobbar med det och vi jobbar med det. Utan vi måste göra det här tillsammans, annars kommer det aldrig fungera. Vi måste hjälpas åt. Och om man tar det då, Tobias, du säger att det här är politiska frågor. Vi behöver beslut ifrån rätt håll. Det kostar pengar. Det är för dyrt. Det här ligger ju i era händer, en del av de besluten. Vad tänker du kring det? Vad kan ni göra för att förändra det här läget? Nej, men jag tror dels ingången i detta, när det här problemet är så utbrett, och vi pratar ju inte bara här i Stockholmsområdet, vi pratar ju i hela Sverige oavsett vart jag reser. Jag tänker någonstans borde egentligen se den här ekonomiska frågan som under coronapandemin. Då använder vi de resurser som finns. Staten har starka finanser, det finns pengar att prioritera och satsa på det här just för att bryta nyrekrytering. Förebyggande på föreningslivet, på förskolan, på socialtjänsten, på allt det där som behövs. Det börjar ju faktiskt redan innan det på BVC och MVC så kan man fånga upp de barnen. Så lite tänka så, pengarna kan ju inte stå vägen när vi pratar om det stora samhällsproblemet. Och som vi pratar 45-46 kronor, det vet vi ju alla tror jag, att de här investerade pengarna, det får man ju tillbaka. Det är ju en investering som man gör i samhället, men framförallt om barnen och om individen i det här. Så att... Politik handlar väldigt mycket om att prioritera och därför kommer inte föra mig så att prata för skattesänkningar för de som tjänar mest, utan välfärden måste komma först, och då menar jag brett i välfärden. Sen vad säger jag till diskussionen kring föreningarna som är jätteviktiga. Det måste finnas fler än fotboll, andra sporter, men jag tänker på kultur. Jag tänker också på fritidsgårdar med rätt utbildad personal. Det är jätteviktiga. Där träffar jag unga tjejer som säger att det här jag känner mig trygg. Det här är hit jag kan gå och känna mig trygg. Hemma också, så vi är så stor familj. Jag får inte studiero, jag kan inte läsa läxor. Så allt det där behövs. Men jag tänker också på det. Och så börjar fotbollsträningen kanske. Och så är det problem med speltider. Så är det 9, det är kanske 7-8 på kvällen. Och så slutar man skolan vid kanske 2. Vi pratar ju här, Karin, tror jag, 12-13-åringar. Och så vet vi att gängen är hovrar runt skolorna, bostadsområdena, redo att fånga upp dem eller kanske erbjuder den där pizzan. Så du satte skuld. Den var gott då, men sen ska du börja betala tillbaka den där. Väldigt många timmar när de här barnen kanske bara rör sig fritt i områdena. Vad ska vi göra där? Då finns ju fritids på skolan. Men oftast är det en avgift. Då ser vi också där socionomiska effekter att de barn som verkligen ska behöva vara på fritids efter skolan inte är det, utan det är andra barn som är där. Här tror jag att man kan göra mycket med idrottsrörelsen. Finns det andra typer av verksamheter man kan ha direkt efter skolan så man inte ens lämnar skolan? Kan idrottsföreningar, kulturföreningar och andra ta över där så att barnen är i en trygg plats, i en trygg miljö? Inte missförståndet driver omkring i bostadsområdet. Så att jag tror väldigt mycket på det svenska föreningslivet, men vi har inte satsat tillräckligt. Det här regeringen inte heller, men det måste blicka framåt. Och då kan vi inte säga att vi inte har råd, för pengar finns. Det handlar om vart vi ska satsa pengarna. Och det är många som räcker upp händerna här och det är ett viktigt ämne. Men jag tänker att Jakob ska få en chans att kommentera det också. Alltså ni, regeringen, står ju någonstans i möjligheten att kunna prioritera om också. Om det är det här som behövs, vad kan göras mer för att prioritera om och prioritera rätt om det finns ett större behov än vad vi idag... Det är att inte satsa allting bara på ett område, utan vara kloka i att vi behöver vara på många områden. Vi har lyft föräldraransvar som en viktig bit, att socialtjänsten ska jobba med det. Där lägger vi en stor peng för att föräldrarna ska förstå att det är de som bär det yttersta ansvaret. Och där behöver vi stötta tidigt, återigen, föräldrar. Gärna innan förskoleåldern som vi har varit inne på.
Det är dyrt att vara förälder idag i en tuff inflation och en arbetsmarknad som är tuff. Klart det gäller alltid att få ett jobb och sysselsättning. Men det vi ger stöd till är ju framförallt bostadsbidrag för att kunna stötta de allra som är tuffast just nu. Inom skolan, alltså jag, som liberal så blir det skola, skola och skola. Men jag vet ju att ni inom fotbollen har ett samarbete med skolor och är väldigt glad av att höra det. Men den koppling mellan skola och civilsamhälle är ju magisk. Alltså PISA-resultat i all ära, det här får ni inte säga till min partiledare, men det är inte det som är det viktigaste när det gäller de här barnen. Det gäller att de ska få det här svarta hålet fyllt med meningsfull fritid. Vi gör satsningar på fritidskortet som nu kommer 2025. Det är en historiskt stor satsning för att liksom de som har det, och det ska vara en differentiering i det här, så de som har det tuffare ekonomiskt här ska kunna få mer stöd och hjälp till de här 45 kronorna om dagen. För det är viktigt också att civilsamhället, liksom, det kostar pengar och då måste det liksom gå. Och jag tänker så här, engagemang ska belönas. Ett engagerat civilsamhälle, där får vi också utdelning för våra skattepengar. Det är väldigt, väldigt viktigt. Att hitta engagemanget, ta tillvara på engagemanget. Sen lägger vi mycket på det vi kallar för skolsociala team, som innebär att socialtjänst och elevhälsan jobbar med ihop. De brygger över liksom fritid och skola, så binder ihop de här. Och så. Men när det skiter sig totalt och man behöver gå in där, när det blir brottslighet och kriminalitet, då är det också väldigt viktigt att se att polismyndigheten är som ett kitt då. I Jönköping, där jag kommer ifrån, så hörde ni förra veckan att det skedde rekrytering utanför idrottshuset och pingstkyrkan. Alltså, det här liksom inte bara i storstäderna, det finns i små städer, mellanstora städer där rekryteringen är på gång. Och där är polismyndigheten en nyckelroll för att liksom jobba tillsammans, det vill jag säga. Karin, polismyndigheten har en nyckelroll i det förebyggande arbetet. I nästan allt arbete känner vi. Ja. Så som läget är nu, alla vill ha med oss överallt. Och det tycker vi naturligtvis å ena sidan är bra, och å andra sidan kan vi inte vara överallt. Vi kan framförallt inte vara på möten hela tiden. Vi måste sköta vårt jobb. Yeah. Och om jag säger generellt så här, så behöver alla vi myndigheter se till att det kommer ut mycket mer resurser längst ner, längst ut. Mm. Vi har en överbyråkratisering av vårt samhälle som vi måste göra någonting åt. Och det gäller polis, det gäller socialtjänst, överallt. Människor vill jobba längst ner, längst ut. Men är alldeles för lite. Det är en ödesfråga, skulle jag vilja säga, för både polis och socialtjänst. Det andra jag vill passa på att säga, det är att vi måste göra någonting åt segregationen och integrationen. Från polisens sida så ser ju vi hur mycket människor som inte är integrerade i det svenska samhället. Och när vi tittar på de barn och unga som fastnar i en kriminell livsstil, så är inte alla kommer från utsatta områden och sådana familjer, men en övervägande del. En väldigt hög andel gör det. Och därför har vi börjat att vi stöttar ihop med näringslivet och civila sektorn väldigt mycket när det gäller att stötta föräldrarna. Att försöka få hjälp med att föräldrarna kommer i arbete. För annars kan man inte hjälpa och orientera sina barn. Och all forskning visar faktiskt att föräldrarna är de allra viktigaste för barnen och för barnens normgivning. Och därför ska vi stödja föräldrarna och göra det tidigt. Och ha förväntningar också på människor. Och det är också viktigt att komma ihåg att alla de som bor och växer upp i utsatta, det vi kallar för utsatta områden, blir inte kriminella. Jätteviktigt. Men det är viktigt att göra någonting åt den här segregationen, för att det finns ju andra sätt som ens liv begränsas på och ens framtid utan att bli kriminell. Alltså psykisk ohälsa, sämre självförtroende, lägre utbildning. Ja. Så det är viktigt att vi också ser grundorsakerna, och kunskaperna finns, menar jag. Det gäller att använda dem. Mycket är resurser, men allting är inte resurser. Det handlar om att göra rätt saker och kroka ihop dem. Och vi möter inom polisen en jättestor vilja. Jag får massor av mejl och brev varenda dag för människor som vill hjälpa till. Och vi har ju lagt, jag ska sluta snart, vi har lagt en struktur som heter BOB. Barn och unga nära organiserad brottslighet. Och den är nationell, regional och lokal. Och syftet med den är att göra så enkelt som möjligt och någonting som inte är personbundet. Och som polis, kommun, men också civilsamhället och näringslivet ska kunna kroka i. Och att vi
lägger ut hjälp och stöd till de som behöver det på ett enklare sätt. Jag hoppas väldigt mycket på det. Jag tror att civilsamhället och idrottsorganisationerna är experter att trolla med knäna med de resurser som ges och att varje krona går väldigt, väldigt långt. Jag tänker, finns det, rapporter visar att i de områden där begreppet tycker jag inte om, men barnfattigdomen, det är inte barnen som är fattiga, men där de lever i ekonomisk utsatthet är större, visar att man ofta generaliserat har en större... inte får den hjälp som man behöver i skolan, för det är många som behöver hjälp. Man blir exkluderad från förenings- och kulturlivet för man har inte råd att vara med. En ny rapport säger att fritidsaktiviteter kostar 750 kronor per barn per månad just nu i Sverige. Och den visar att har man inte det här så får man inte hjälp att lära sig att drömma. Och vi har barn som då kanske växer upp och inte får lära sig hur det är att drömma. Att våga komma längre än vad deras föräldrar kanske har gjort, vad de runt omkring dem har gjort. Hur, på vilket sätt kan ni vara med, Beatrice, och föda drömmar och hopp hos barnen? Ja, men absolut. Och vi kommer släppa massor med siffror under året, för vi behöver bli bättre på att synliggöra det vi faktiskt gör. Och jag tror... Nu tittar jag på dig, Max, som representerar AIK fotboll, för det är du som har kommit in med siffrorna. Men jag tror att under 2023 så träffade ni någonstans mellan 10 000 och 20 000 barn i era aktiviteter utanför fotbollen, i er sociala hållbarhet. Och det är en klubb utav 32 klubbar som vi har. Men jag vill bara börja med att säga att liksom, ord är också makt. Betyder att man är inkluderad för att man är integrerad? För mig är inte det samma sak. Jag vill prata om inkludering. Så. Och jag tycker också att det här med utsatta och särskilt utsatta områden, apropå ord. Hur är det för barn som växer upp i de områdena att alltid få höra att man är utsatt? Och att man bor i ett särskilt utsatt område. Jag kommer aldrig bli någonting, apropå att skapa hopp. Jag är dålig. Det är bara kriminalitet här och så vidare och så vidare. Ni vet det, jag behöver inte dra det här för er. Ett tag så började prata om utvecklingsområden, för att det gjorde man i Uddevalla. För om vi tittar på u-länder till utvecklingsländer, utvecklingsområden. Men just nu är jag inne på politiskt försummade områden. Så. Det vi gör, exempelvis i Borås och i Norrby, det är att vi jobbar med ensamstående mammor med invandrarbakgrund som inte kommer ut i arbete och deras barn. Vi jobbar med läsprojekt tillsammans med länsförsäkringar med IF Älvsborg för att läsandet, framförallt bland unga pojkar, har gått ner. Vi jobbar med mänskliga rättigheter i Malmö. De jobbar med att utbilda 2000 barn varje år med Pedagogiskt centrum i Malmö stad. Vi jobbar med så mycket verksamhet. IFK Göteborg jobbar i Biskopsgården, Hammarkullen, Bergsjön, Angered. IFK på schemat kan man välja, och planer för framtiden där de jobbat tillsammans med BRIS och motivationslyftet. Alltså, jag skulle kunna stå här hela dagen och rapa upp aktiviteter som vi gör. Det som är framgångskonceptet, det är att vi jobbar jättenära offentlig sektor, jättenära näringslivet, och det är den gyllene triangeln. Det är framgångskonceptet, att vi bygger samhällen tillsammans. Och vi behöver ännu mer resurser för att kunna fortsätta på det. För vi har en attraktionskraft med våra varumärken i Allsvenskan och Superettan. Vi ska inte jobba med offentlig sektors uppdrag, men vi är ett komplement till offentlig sektors uppdrag. Tillsammans med näringslivet också. Jonas, hur ser du på samverkan också med, tillsammans med kommun och med andra föreningar och civilsamhället? Det är precis som Beatrice säger här, att vi måste hjälpas åt. Alltså, idrotten kan inte lösa alla problem i samhället, men vi kan vara där och vara med och hjälpa till. Det är det absolut viktigaste. Att ge barnen drömmar. Att finnas där när de vill ha en vuxen att prata med. Att vi får möjlighet att utbilda alla dessa ideella ledare som finns ute i föreningarna. Det är de som är hjältarna, det är de som står där varje vecka och möter alla de här barnen. Och jag glömde det viktigaste. Vi har alltid med målgruppen. Yeah. Alltså, i problemets kärna så finns också lösningarna. Måste ha med målgruppen, funkar inte annars. Absolut. Vi börjar med femåringarna. Det är där vi börjar prata värdegrund. Sen fortsätter det hela vägen. Karin. Nej, men det görs jättemycket bra arbete, vi hör ju det och det vet vi. Men det måste hänga ihop bättre så att vi får ut mer effekt.
Det är så det är. Och hur ser vi till att det hänger ihop? Ja, alltså nu ska inte jag säga att vi löser allt, men den här bobstrukturen är tänkt så. För då är det ju så, ni vet, att arbetet ska ske lokalt. Man ska kroka ihop saker. Och det, jag vill också säga att det görs redan idag, men det är ännu bättre ska det göras, och det måste hålla långsiktigt. Och sen är det saker som behöver lyftas, och då har vi den regionala nivån. Alltså utbildning, andra saker som vi behöver samlas kring. Och sen den nationella, och där är i alla fall alla generaldirektörer med. Och där handlar det då om lagändringar som behövs. Vi ser från polisens sida att vi har stora problem med att det är så starka sekretesslagar. Vi vill komma in tidigt, och vi vill få information om familjer som vi behöver hjälpa tidigt. Och jag tänkte också lite på detta med hur viktigt det är, vilket anslag man har när man pratar med barn och unga. Jag blir själv ganska upprörd när jag hör att man pratar om vissa ungdomar som att de saknar livschanser. Hörrni, i ett land som Sverige saknar man inte livschanser. Där kan man påverka sin situation. Och det är det barn och unga, och för vuxna också för den delen, behöver höra. Att man har förväntningar och att man pekar ut vägar, öppnar dörrar och sänker trösklar. Och själv har jag ju efterlyst en folkrörelse mot brottslighet och för inkludering. För de sakerna hänger ihop, och det vet vi. Men vi måste använda de metoder som finns. Alltså det finns bra forskning. Vi vet vad vi måste göra, men vi måste hålla i och hålla ut. Tack. Jakob, vi har ett föreningsliv som är starkt, ett civilsamhälle som gör mycket. Hur kan vi på ett bättre sätt samverka för att nå de här unga med en meningsfull fritid och ett hopp för framtiden? Det är en liten fråga. Jag får inte säga polisen igen, det har jag sagt. Det jag tänker på är ytterligare en grej som jag fick med mig från den Anders Karlberg på Fryshuset. Han talade om unga killar, speciellt i synnerhet om att de behöver bli riddare. Ni får dra oss med lite liknelse för mig här. Men ridderligheten, att de behöver ha hoppet i att de kan bli några. Och jag har inte mött någon som har haft det tufft, och att anledningen till att jag kom in i politiken för 3 år sedan på heltid, det var att jag var ju frustrerad av att sitta på läktaren och inte vara ner i fotbollsmatchen och göra skillnad. Och där behöver vi förstå att det är politiken, det är vi. Det är du och jag, Tobias. Du har helt rätt i det, att oavsett regering i det här, så behöver vi ha fokus att det är vi som behöver förstå det, hur vi skapar de här hjältarna. Och då ser den samverkan som jag lyft fram på olika plan. Här behövs göras tidig insats eller inte. Men den nyckelrollen som jag ser skolan har, återigen inte mött någon kriminell som har sagt att vet ni vad, det gick så grymt bra för mig i skolan så jag hamnade med gängen. Inte alls. Det är exakt det som misslyckades. Och då får du inga hjältar, de går ut som misslyckade. De har ingen bra PISA-resultat. Vi behöver skapa att även de får förutsättningarna, individ för individ, att lyckas i skolan. Och där gör vi liksom på bred front satser för att liksom få upp läskunnigheten, i synnerhet hos killarna som ligger efter där, med alltså riktiga böcker. Skärmarnas apati ska vi inte hålla på med, det löser de annat, utan vi vill få rörelse, engagemang och att känna att man är delaktig. De politiska satsningarna, vad det handlar om, vi pratar om stillasittande, vi pratar om psykisk ohälsa idag och hör ihop. Och hjältarna i det här, klart, civilsamhället, ni är ju redan hjältar. Jag vill inte säga det, utan vi inom politiken måste förstå hur blir vi nu hjältar och inte de som man ser varför gjorde ni inget. Tack så mycket. Och tiden börjar rinna iväg, så att jag vill ställa en sista fråga som alla ska få chans att säga någonting, jag betonar kort, om. Gabriel, om du och Julia, om ni skulle säga någonting kort om de barnen som ni möter, vad behöver de idag från vuxenvärlden för att inte bli indragna i gäng eller i destruktivitet? Uppmärksamhet. Det skulle jag säga, och gör rätt. Vi måste kunna komma in i ett rum och kolla över och se vem behöver vilken stöd och ge dem den stöd. Tack, Julia. Yes, vi behöver förmedla framtidstro och hopp för deras framtid, tror jag. Visa på alternativa livsstilar, alternativa vägval. Beatrice, vad kan ni göra ytterligare för barnen som ni möter? Ytterligare fortsätta det vi gör. Att fylla basala behov, det här svarta hålet. Att få barnen att bli sedda. Att de får vara någonstans. Att de får ett sammanhang med positiva vuxna förebilder. Och att tillsammans jobba med de övriga sektorerna. Fortsätta det vi redan gör. Och ännu mer. Och trycka på beslutsfattare så att vi får mer resurser så att vi kan jobba ännu mer. Jonas. Idrotten är redo att hjälpa till.
ge oss förutsättningarna. Ge oss förutsättningarna att samarbeta, ge oss anläggningarna, ge oss möjlighet att komma ut i skolorna där vi kan träffa alla barn. Folkrörelsen 2.0, bra. Och om Karin från polisen, vad behövs mer i Julia och Gabriels områden när de möter? Vad är nyckeln? Föräldrarna är nyckeln för alla barn, och då får vi inte glömma bort familjen, annars kan vi pumpa in hur mycket som helst. Så vi måste få en integration som fungerar, och det kommer inte gå över en natt. Vi måste göra flera saker samtidigt naturligtvis. Vi ska inte sluta göra saker mot barnen. Men det måste vi göra, och det handlar om framtiden. Mm. Sen behöver polisen, om jag ska gå till oss, vi behöver ha fler områdespoliser. Vi behöver trycka ut mycket mer resurser som finns där och finns där långsiktigt och bygger förtroende. Människor man lär känna. Mm. Och så behöver vi, som någon sa, lyssna på barnen och ge dem uppmärksamhet. Lyssna på barn och unga själva. De har ofta väldigt bra idéer. Tack. Och kort från er. Om ni skulle peka på en sak som behöver göras utifrån ert perspektiv för de här ungdomarna som vi möter. Det är inte vi inne på riksdagen som möter ungdomarna. Det är ni som finns där i civilsamhället. Och då vi måste göra det att se er. Se folkrörelsen 2.0. Det gillar jag. Och vi måste skärpa oss. Och Tobias? Det måste väl en sak, så att avsky ojämlikheten, för det gör jag. Och sanningen, det har ni varit inne på här. Vi har ju en segregerade bostadsområden. Vi har en väldigt ojämlik skola med ett galet skolpengssystem som inte fungerar. Och att du får också flera chanser i livet. Självklart är stöttningen i förskolan, i skolan hela vägen. Men vi måste också inse att det finns väldigt många tjejer, men framförallt unga killar också, som också måste få en andra chans i livet. Och där måste vi också vara. Vi måste också kunna förlåta och inte ge upp på människor bara för att man dömer för kanske ett snatteri. Men då ska vi vara där och fånga upp den och leda in dig den här vägen du ska ta. Om du ska bli karriär i AIK eller Hammarby, finns ju andra fotbollslag, eller på en arbetsplats. Eller på en arbetsplats, det vet jag inte. Men vi måste inte ge upp på människor heller. Så kan det vara. Men avsky ojämlikheten, den är ett gift i vårt samhälle. Tack så mycket. Tillsammans är vi starkare, och tillsammans så kan vi göra någonting bättre för våra ungdomar i Sverige. Med det så avslutar vi sändningen och den här paneldebatten.